Återigen så står jag bredvid Anders Storm som är vd på Sivers Semiconductors. Idag släppt rapport. Välkommen. Tackar. Om vi börjar med omsättningen, den ökar ju 14% till 52,3 miljoner kronor. Och ni förbättrar också ert EBITDA med 28% till 14,8 miljoner kronor. Berätta Anders om kvartalet. Är ni nöjda över resultatet? Ja, men vi är nöjda. Vi har ju förväntat oss en liten paus i tillväxten, men vi kommer ändå in med 14% tillväxt, vilket vi tycker är bra. Det är stabilt nu, över 50 miljoner varje kvartal. Vi har en bra drag i framförallt wireless-enheten som växer med 29%. Mm. Vad var det som fick er att förvänta er lite lägre tillväxt under första halvan av det här året, och vad var det som förvånade? Nej, men vi har ju liksom, vi växte ju 80% förra året. Det kommer alltid en paus. Man behöver ta en paus efter det lite grann. Så det var liksom planerat från våran sida. Sen har vi då vunnit väldigt mycket affärer, men inte börjat investera in i de affärerna riktigt än. Så då liksom, för att samtidigt inte bränna för mycket cash. Och så så att, det är väl det. Och sen har vi ju då haft bra orderläge. Vi har ju tagit in över 80 miljoner i order de sista 18 månaderna. Det kommer nu liksom att liksom levereras i revenue förstås. Mm, just det. Sivers Wireless är ju det som har haft mest tillväxt, så beskriver du i vd-ordet. Ni har ju vunnit 3 stycken design wins. Skulle du kunna berätta mer vad det är som driver där? Mm. Så om man tittar på kvartalet, så det som driver omsättningen nu, det är ju satellitkom och lite olika nischgrejer inom 5G. Det som driver framtiden nu då, förutom satellitkommunikation som har gått väldigt bra, vi har ju stora NRE-ordrar som vi fortsätter leverera på, men det kommer in tre nya ordrar här, 3 nya design wins, och framförallt då 2 stycken som är superintressanta, och den ena är ju en outstanding för sig. Det är liksom en stor leverantör som vi har gått igenom en rigorös RFQ-process och vunnit till slut en deal för sådana här hemmaenheter. Så den dealen ser vi väldigt mycket fram emot, och det kan nog bli vår liksom bästa affär möjligtvis i framtiden inom 5G. Mm. Gav ju lite av en prognos i rapporten, och det handlar ju här om att de här unitsarna, ni kommer förvänta er att producera ungefär 1 miljon units under 3 år med start 2026. Skulle du kunna beskriva lite omsättningspåverkan och lönsamhet också kring det här? Nej, men det är väl liksom bascaset, om man säger så. Det finns också en kraftig uppsida på det om kunden kan göra bra ifrån sig och vinna marknadsandelar förstås. Någonstans så handlar det ju om det som Redeye då gick ut med. Det är ju kanske liksom 100 miljoner om året i extra omsättning, med tanke på att vi omsätter 250 ungefär nu, så är det ju en ganska bra tillväxt i bara den enskilda affären då. Plus att det finns en god uppsida. Så att där har vi en mycket bra möjlighet i framtiden. Mm. Beror lite på slutkunden alltså. Och du nämnde ju också det i rapporten, den här beteende uppsidan som ni ser. Vad är det som talar för och emot att ni kommer att se bättre resultat än prognosen, eller sämre? Nej, men det som talar för är ju att det här är en väldigt etablerad spelare. Och det är nog liksom den mest etablerade spelare som vi har jobbat med inom de här områdena sedan tidigare. Så att det talar ju för att de kan vinna marknadsandelar i deras nätverk och så att säga multibillion dollar företag så att säga, som vi då jobbar med. Så att det finns ju stora möjligheter tack vare det förstås. Och sen vet vi hur produkten ser ut, och vi tror att det är en produkt som kommer vara ganska intressant för 5G-marknaden och fixed wireless access då, som det här är till för. 1 miljon enheter under 3 år. Vad är det för investeringar som kommer krävas för den här typen av produktion? Men vi har ju byggt upp mycket av den, så att säga. Chippen har ju investerats i, vi har liksom färdiga chip. Det finns några små saker som ska göras med dem bara. Men i huvudsak är det här då outsourcad produktion. Så att produktionen finns på plats, och det är Global Foundries. Man kommer använda chip från 2 olika typer av silikon. Både silikon germanium och våran 45 RFSOI då, för att göra de här modulerna som vi säljer. Mm. Om vi kikar mot Photonics-delen då, den visade tillväxt på 2%. Hur ser du på den utvecklingen? Nej, men Photonics, det är ju en del av det här med tillväxten och när det kommer igång på fullt allvar. De växte ju 18% i Q1, så att det är ju liksom en mix av tillväxt här i olika. Kvartalen går lite upp och ner. Vi är i en fas där vi inte har rullande ordrar från Photonics-delen. Men som sagt var en väldigt stark
kundbas som vi ser framåt kan generera väldigt mycket höga intäkter. Mm. Och nu när vi rör oss in mot andra halvåret så ser du starkare tillväxt. Mm. Vad vill du basera det här på? Jo, nej, men vi har ju en budget som vi följer och det ser riktigt bra ut förstås med alla de åren vi har vunnit. Vi har ju vunnit liksom 100 miljoner plus i omsättning i en reorder plus hela den backloggen som vi har. Så det är ganska tydligt att vi kan se att det kommer materialisera sig. Och sen finns det uppsidor på det lite grann så. Men vi har ju rullande order. Vi växte också produktförsäljningen från 15% till 39%, vilket var en väldigt viktigt steg för oss. Att det är liksom produktförsäljningen vi är upp. Och målet är 2026 att ha 80% produktförsäljning. Och det kommer liksom med alla de här utvecklingsordrarna går in i volymer och i förvolymer och så vidare. Och det är båda era delar då som du ser starkare tillväxt andra halvåret, både wireless och photonics. Yes. Mm. Men vi måste också såklart prata om din roll i bolaget. Du ska ju lämna vd-rollen och det här har ju varit publikt rätt länge. Jag har för mig att jag tyckte att jag hörde någonting om en fantastic candidate. Jag tror inte du kan berätta så mycket, men kan du berätta någonting? Nej, vi får ju vänta på pressreleasen, men man är väldigt nära nu att signera med en kandidat som har träffat väldigt många av oss i bolaget. Och det är en väldigt intressant person som har väldigt relevant erfarenhet av marknaden och jag tror folk kommer bli väldigt positivt överraskade. Det är väl jätteroligt att få lämna över till en ny person här som tar skeppet vidare och vi har nu peggat upp för framtiden. Jag ser emot framtiden. Mm, ser fram emot att intervjua honom. Och Anders, tusen tack för dina intervjuer och de gånger du har varit här. Tack så mycket.